annan. Vi ser den i efterhand. Varmt välkomna till vår presentation av enkel inkomst. Ser ni min skärm? Och hör mig? Yes, vad bra. Men då kör vi igång. Som sagt, varmt välkomna till kvällens presentation av enkel inkomst. Enkel inkomst är en trygg och stabil investering. Vi erbjuder en innovativ tjänst inom valutahandel med hjälp av avancerade robotar, vilket gör det möjligt för dig att uppnå en konstant tillväxt över tid med minimal risk. Jag kommer visa och förklara mer om det här. Vad är då valutamarknaden? Jo, valutamarknaden är världens största finansiella marknad som omsätter ungefär 6,6 biljoner dagligen. De största aktörerna på den här marknaden är finansiella institut, det är banker, det är hedgefonder och centralbanker runt om i hela världen. Valutamarknaden är också en så kallad decentraliserad marknad, vilket innebär att vem som helst kan handla på den här marknaden. Men som sagt, de största är de här bankerna och centralbankerna. Det är de som får marknaderna att röra på sig riktigt ordentligt. Med enkel inkomst behöver du inte längre oroa dig för komplexa investeringsbeslut eller övervakning av marknadstrender. Vår helautomatiserade tjänst gör det här arbetet åt dig, vilket innebär att du behöver ingen tidigare erfarenhet. Du kan luta dig tillbaka och låta våra robotar arbeta för att maximera din avkastning. Vårt mål med enkel inkomst är ganska tydligt. Vi vill erbjuda en stabil avkastning på 3% per månad åt alla våra kunder. Det gör vi då genom att göra noggranna analyser och ständig övervakning av marknaden med hjälp av vår robot. Samtidigt så vill vi hålla risken på en väldigt låg nivå. Och vi har beprövade strategier för att göra det här så att våra investerare kan känna sig trygga med vår tjänst och se hur den växer månad efter månad. Vi arbetar uteslutande med licensierade och reglerade samarbetspartners för att säkerställa högsta kvalitet och integritet. Genom att samarbeta då med de här branschledande experterna inom valutahandel så kan vi erbjuda en trygg och pålitlig plattform. Vår samarbetspartner då är en valutamäklare. För att man ska kunna handla på valutamarknaden som privatperson så behöver man ha en valutamäklare. Och vi har valt att arbeta med en valutamäklare som både är licensierad och reglerad. Vår partner StarTrader är en valutamäklare som har funnits en längre tid och finns representerad i nästan alla delar av världen. De har 4 stycken olika licenser för att handla då med valuta. De är även medlem i någonting som heter Finacom PLC Limited eller Finals Commission. Och vad det här är att det är en intresseorganisation för oss privatpersoner. Så om det skulle bli en tvist eller någonting gentemot mäklaren så kan man vända sig till Financial Commission för att få hjälp mot då de här mäklarna. Det finns flera tusentals mäklare där ute. Många är inte ens licensierade. Det är många som inte är schyssta om jag säger så. Och det är absolut inte alla som är med i Financial Commissions. Och det finns en lista på alla som är med där och StarTrader finns absolut representerat där då. Här kan vi också se då deras certifikat för medlemskapet. StarTrader är också mångfaldigt prisbelönt. De är den snabbast växande valutamäklaren på marknaden just nu. Och därav har vi valt att samarbeta med StarTrader. Om vi tittar på resultat som vi har uppnått då. 2023 så har vi kört den här roboten i privat regi. Vi har alltså inte haft den till publikt helt enkelt. Och förra året så gjorde den här roboten 51,23% i avkastning då på hela året. Vilket är ett snitt på cirka 3,52% per månad.
Och som ni ser då på den övre bilden här så kan ni se också att det är inte hela tiden varje månad som går plus. Det kan jag också nämna att det är inte varje affär som görs som kommer gå plus. Men gör vi fler plusaffärer än minusaffärer så kommer vi till slut gå plus ändå. Och vi siktar självklart på med samma resultat nu under 2024. Och vi drog igång enkel inkomst i slutet av januari. Och fram till idag då så ligger faktiskt resultatet på 19,29%. Jag vill också förklara någonting som heter ränta på ränta-effekten då. Och det kan man uppnå då genom att låta sin vinst som man gör hela tiden med roboten ligga kvar och låta den växa hela tiden. Så att om vi tar ett exempel, till exempel med att man skulle starta med 100 000 kronor och man får 3% i avkastning varje månad. Det skulle ju innebära då att efter månad ett så skulle man ha 103 000 kronor på sitt konto. Vilket innebär då att månad två skulle roboten börja handla med 103 000 kronor. Och den avkastningen med det 3% då skulle ju bli 3090 kronor. Vilket då innebär att man har 106 090 kronor ungefär. Och så fortsätter man så här. Vilket innebär då att om man skulle göra så här i 3 år och börja med 100 000 så skulle man då efter 3 år ha ungefär 290 000 kronor på sitt konto. Förutsatt att man inte tar ut några pengar under tiden. Man kan också maximera den här ränta på ränta-effekten om man skulle använda vår tjänst som ett månadssparande till exempel. Att man sätter in kanske 500 kronor varje månad. För då blir ju nästkommande månad ännu mer att handla för, så att säga. Så hur fungerar det här då? Jo, som jag nämnt så använder vi oss av en robot för att handla på valutamarknaden. All den här roboten sker på ett konto hos vår partner StarTrader. Vi administrerar, övervakar och hanterar den här roboten. Och den här roboten är endast tillgänglig genom enkel inkomst. Den finns alltså inte tillgänglig att köpa någonstans eller använda någon annanstans. Det innebär också att vill man ta del av de här resultaten då med den låga risken som vi faktiskt försöker ha hela tiden så måste man ansluta sig via oss då. Vi har ett huvudkonto där all handel sker. Och varje investerare eller kund som ansluter, de skapar ett konto hos vår partner StarTrader. De gör den insättningen av det kapital som de vill handla med. Och sen så kopplar de sitt konto till våran tjänst. Och när man gör det så får man som en kopia på alla trades och alla affärer som vi gör med roboten kommer replikeras över då till varje kunds konto. Vilket också betyder att du som kund har full kontroll över ditt eget kapital. Du kan ta ut pengar när du vill. Du kan avsluta i princip när du vill. Vi har ett krav och det är att man är med en full kalendermånad. Är man inte nöjd sen så kan man ta ut sina pengar, avsluta sitt konto och försöka hitta något som man tycker är bättre. Vi har 2 stycken olika paket. Minsta investeringen är $300. Idag så motsvarar väl det kanske 3100 kronor ungefär. Men vi har 2 paket. Vi har det som vi kallar enkel inkomstmån där investeringen är från $300 upp till $999. Och sen så har vi ett som vi kallar enkel inkomst large som är från $1000 och uppåt. Det är egentligen ingen större skillnad på de här kontona. Det är samma robot som jobbar mot båda kontona. Den stora skillnaden här är egentligen att man har större chans att göra mer vinst på det stora kontot. Och det beror på att vi har en strategi som vi jobbar efter. Och för att kunna handla med den strategin och behålla risken låg så har vi dessutom då ett större kapital på det stora kontot, vilket gör då att vi kan hålla den här låga risken. Ska man använda en sån här robot så är de väldigt dyra att använda oftast. Vill man ha någon som är i toppklass så kan det kosta flera tusentals kronor per månad att nyttja. Jag har hållit på med robotar ett tag och jag vet att man kan få betala upp till 2000 kronor i månaden bara för att nyttja roboten. Då ska du själv administrera, du ska övervaka och du behöver ha koll på marknaden själv också.
Och eftersom vi har investerat både tid och pengar för att få fram den här tjänsten så behöver vi också ta en avgift. Avgiften är baserad på det kapital som man sätter in och den startar på 30%. Och den här avgiften tas endast på vinst, vilket betyder att om man skulle göra 1000 kronor i vinst en månad, då tar vi 300 kronor och ni behåller 700 kronor. Avgiften är också uppdelad egentligen på hur mycket man sätter in också. Så sätter man in mellan $300 upp till 990 eller $9,999, då betalar man 30% avgift. Sätter man in 10 000 upp till $50 000, ja, då betalar man bara 20% i avgift. Och så från 50 000 uppåt då 10% i avgift. Men vi har också valt att göra den här ackumulerat på investerat belopp. Så att om man skulle sätta in $7,000 första gången, ja, då betalar man 30% i avgift. Men sätter man in då till exempel 3 000 till efter 3 månader eller vad man skulle säga, något sånt. Ja, då har man ju faktiskt satt in 10 000 och då sänker vi vår avgift till 20%. Vi har också en modell där man kan sänka sin avgift, för vi vet också att det finns folk som kanske pratar med familj eller vänner och som blir intresserade. Och då har vi valt att tar man in en person, alltså hänvisar en person till oss som går med och investerar, så sänker vi avgiften med 10% för dig som har tagit in den andra personen så att säga. Det här kan man bara göra 2 gånger. Den minsta avgiften vi tar är 10%. Vi tycker den här avgiften är rättvis. Den gynnar alla. Gör vi vinst, gör vi ett bra resultat, ja då tar vi betalt helt enkelt. Gör vi inget bra resultat, då tar vi inte betalt. Övrig information då? Vill man investera mer efter sin första insättning så är minsta insättningen $100. Det är för att våran partner Startrader har den regeln. Man kan också, om man har ett företag och vill investera pengar från sitt företag, så är det fullt möjligt. Då får man registrera sig hos vårt partner som ett företag, skicka in information från Bolagsverket, vilka som äger företaget och lite sådana saker bara. Alla transaktioner med pengar sker via vår partner. Vi har inte någon som helst insyn, eller insyn ska jag inte säga, utan vi har ingenting med era transaktioner att göra. Sätter du in pengar så gör du det till Startrader. Tar du ut pengar så gör du det till Startrader. Det enda vi kan göra är att hantera de affärer som görs helt enkelt. När man går med så får man tillgång till en egen portal för att följa resultat eller ta ut rapporter till exempel. Och den här är, man får en inloggning helt enkelt och så kan man följa där hur det går. Och det är även där man sätter in mer pengar eller tar ut pengar. Sammanfattningsvis. Med våran tjänst så behöver du inte kunna någonting, utan du kan bara investera, låta oss sköta allting och plocka ut vinsten efter ett tag helt enkelt. Vi har ett erbjudande för alla som deltar här också idag och vi har ju pratat lite om att vi har en avgift, men vi har bestämt oss för att om man går med nu innan den sista juni, då bjuder vi på våran avgift under hela 2024. Vilket betyder då, ni går med och även om ni gör vinst så tar inte vi någon avgift under hela 2024. Det var den korta presentationen jag skulle hålla. Vill inte bli för långrandig heller. Jag hoppas att ni har fått den informationen som gör att ni förstår vad det handlar om. Och är det så att ni har frågor så är ni varmt välkomna att ställa dem nu. Det är bara skriva dem i chatten eller unmuta er själva och fråga rakt ut. Hej, hörs jag? Du hörs. Hej, Sonny Lindgren. Hej Sonny. Du, jag hade bara en liten fundering kring StarTrader. Är det, och det stod att de var reglerade. Reglerat mot vad? Mot svenska banker, Skattemyndigheten? Är det den formen av reglering? Nej, det är så här. För att du ska kunna erbjuda handel på valutamarknaden så finns det olika finansiella regleringar om jag säger så.
Och det finns ett par stycken runt om i hela världen. Du har i England, du har i Sydafrika, du har i Australien. Alltså de är lite uppdelade sådär. Och då är det så att då är de reglerade med deras, alltså de är, vad ska man säga, de är tillåtna att handla på valutamarknaden. Och det kan man säga som ett litet skydd mot oss konsumenter, om jag säger så. Att Ja, det just. inte är något buffelbåge helt enkelt. Så Men de är har. de redovisningsskyldiga till myndigheten? Det var det jag tänkte på. Jaha, nej, det är de inte. Alltså de kommer inte rapportera någonting till Skatteverket och det gör inte vi heller, utan det ligger upp till varje enskild individ i det här fallet att sköta sig, om man säger så. Just det. Ja. Är det här MT5 och PEM-konton eller Ja, det vad jobbar stämmer. man med? Det Okej. Okay. stämmer. Jag har det, jag har hållit på över ett år med det i Australien. Det var Okej, därför det ja. var så intressant med det här svenska. Att det är lite jobbigt med den engelska teknobiten helt enkelt. Ja, jag förstår. Nej, men det stämmer. Det vi sysslar med är någonting som kallas PAM-konto. Och det fungerar då som jag sa ungefär att vi har ett huvudkonto där vi handlar och sen så kopplar man in sig på det kontot egentligen. Man får en viss procent utav del utav det stora kontot om jag säger så. Så att och det procentsatsen är beroende på då hur mycket man själv investerar. Ja, just det. Ja, men Ja. vad bra. Ja. Är det någon som har fler frågor så är det bara att ställa dem. Nu ska vi se, nu har någon skrivit i chatten här. Nu ska vi se. Björn frågar, hur fungerar det med skatt på vinst och så vidare? Har StarTrader liknande ISK? Nej, det finns inte någon ISK. Och när det gäller skatten, som jag nämnde till Sonny här, så redovisar inte StarTrader någonting till Skatteverket. Det gör inte vi heller. Det ligger upp till den enskilde individen att rapportera in vinst eller förlust. När det gäller beskattningen utav valutahandel så är det precis som på aktier om du handlar utan ISK. 30% på vinst och du har avdrag på 30% på förluster. Och så kan du kvitta dem där mot varandra. Det kan jag nämna också då. Är det så att man väljer att gå med och när det är dags för deklaration så hjälper vi självklart till med det. Jag har gjort det förut och det finns lite knep sådär att göra det på. Ska vi se. Bengt Hej. frågar. Förlåt? Ja, hej, Stefan heter jag. Hej Stefan. Hej. Jag tänkte om jag vill göra det här i mitt aktiebolag så skattas det som inkomst av tjänst, va? Eller? Nej, Vinsten. det gör det nog inte, utan det är precis som med aktiehandel. Jag har inte exakt stenkoll på det här, men jag vet att vill man investera med sitt företag så är man tvungen att redovisa varenda enskild trade, alltså varenda position i sin bokföring. Men det kan man ju ta ut rapporter på då från sin portal hos oss. Ja, okej, okay. Så då måste man redovisa varenda trade. Det är inte ett schablon för månader, om man Nej, säger. precis. Och det är ett schablon för månad funkar som privatperson. Ja, okej. Okay. Ja, så att där får man ju ha lite kontakt då kanske med sin revisor eller om man gör det själv och sen bara lämnar in det till revisorn. Men att man har lite koll där. Jag har mer information om det där också. Ja, jag har lite mer information. Så Ja. jag skulle kunna. Har jag din mailadress eller? Det Jag tror du vet jag inte. registrerar via Calendly eller? Ja, Ja, men då har absolut. jag den. Då kan jag skicka över den informationen jag har där. Ja, men det vore Ja, jättetrevligt. Ja. absolut. Visst gör jag det. Tack så mycket. Ja, inga problem. Nu ska vi se. Vegar frågar hur betalar man avgiften från StarTrader-kontot eller på annat sätt? Det är så här när det gäller avgiften. Den dras automatiskt från sitt konto till oss.
Det finns inget sätt att ta bort den här avgiften. Så vi har valt att göra så här att när då avgiften har kommit upp i $100 som är minsta avgiften, då kommer vi tillsammans med er kontakta er och göra en insättning på ert konto hos StarTrader. Vi har gjort det på ett par andra kunder här också som redan har fått sin avgift betald. Men som sagt, det är ju under 2024 om man går med nu innan sista juni. Men om man då räknar på avgiften så dras den automatiskt från eran handel direkt. Jag hoppas det var svar på din fråga, Vegard. Ja, vad bra. Toppen. Fler frågor? Jag kan göra så här. Vi ska se. Är man sugen på att gå med? Vi har ju vår hemsida och är man sugen på att gå med så klickar man här på kom igång. Och då får man två olika val då. Jag sa ju det att vi har ett litet konto och ett stort konto. Och väljer man då till exempel då att jag vill gå in med $1000 eller mer, då klickar man här. Och då kommer det komma upp en steg för steg guide om hur man går tillväga. Och eftersom vår partner då är StarTrader, är reglerad och licensierad, så kräver de att man gör en KYC som är en know your customer. Det är precis som att du går in på banken och startar ett nytt bankkonto, så måste du identifiera dig med en ID-handling och bevis på att du faktiskt bor på den adressen som du har angett. Sen så går man vidare här bara i guiden. Man skapar ett konto, exakt hur man gör. Ja, jag ska inte gå igenom allting. Hur man sätter in pengar på StarTrader. Det kan jag nämna förresten. Du har möjlighet att sätta in pengar via kort, Visa eller Mastercard. Du kan sätta in pengar via kryptovaluta och du kan göra banköverföring. Vill man göra banköverföring så krävs det en extra verifiering bara. Men det kommer upp då när man skapar kontot och vill sätta in pengar. Sen så kopplar man sitt konto till våran tjänst. Och här ser ni då hur det ser ut. Då ser man då att det är enkel inkomst 1000. Och sen så kan man då logga in på sin egen konto i våran tjänst. Och där inne kan vi också se då hur det ser ut. Lite bilder här också. Här finns det då, här sätter man in pengar, där tar man ut pengar. Vill man sluta sitt konto gör man det. Ta ut rapporter, etc. Och så finns det lite förklaringar till vad alla saker är här. Ja. Nu ska vi se, Sonny frågar, kan man ta ut pengar i krypto? Ja, det kan man göra, absolut. Det jag ska nämna, vilket då kan vara viktigt att känna till, och så funkar det med alla valutamäklare. Oftast så är det så att du måste ta ut pengar först och främst till samma insättning, den du gjorde insättningen med. Så om du sätter in till exempel 10 000 kronor via banken till StarTrader, ja, då måste du först ta ut 10 000 kronor till StarTrader, till banken, förlåt. Och sen så kan du välja en annan. Så att skulle du göra 10 000 kronor i vinst, ja, då kan du ta ut 10 000 till banken och de andra 10 000 kan du välja själv om du vill ta ut till kryptovaluta eller till ditt kort. Eller om det finns. Jag vet att de också har sådana här online-system som Nettel och allt vad de heter. All den här informationen finns på vår hemsida också. Ja, jag tror, nu ska jag se, bra. Kommer fler frågor, härligt. Då frågar Björn, behöver man deklarera någonting så länge man inte gjort några uttag? Ja, du måste deklarera allt när det är dags helt enkelt.
Så om du går med nu så blir det då i december någon gång. Så måste man deklarera det. Men som sagt, för privatpersoner så har vi faktiskt väldigt bra guide. Jag har hittat en videoguide med en kille som går igenom exakt hur man gör. Ja, vi försöker också titta på just att försöka hitta någon som är duktig på deklarationer med valutahandel och försöka få något typ av samarbete. Så att det kommer också. Men som sagt, det finns information. Vi har information om hur man gör det här. Ja. Ja, skulle det vara så att ni dyker på några frågor efter den här presentationen. Det är ofta så man kommer upp någonting efter. Ja, ni som känner mig och har mig på Facebook, bara ställ den i grupp till mig direkt. Eller om ni är med i vår Facebookgrupp kan ni ställa dem där. Ser gärna lite aktivitet i den. Annars så kan ni mejla oss också på info@enkelinkomst.se så svarar vi där. Ja, jag tror att vi avslutar där för idag. Så då tackar jag så mycket för att ni har varit med och ha en bra fortsatt söndagkväll. Och heja på Åberg nu i golfen. Tack för mig. Ha det bra.